Det är få personer som har påverkat järnvägen så mycket som Hilding Karlsson. Född den 24 maj 1892 i Medelpad Alnö församling som son till maskinisten Carl Karlsson, en expert på ångmaskiner på bruken längs Norrlandskusten. År 1912-1913 startade Hildings far en verkstad i stadsdelen Haga i Umeå. Här fick både Hilding och hans bror Helge arbete. Men snart blev det tydligt att Hilding hade en passion för konstruktion medan Helge lämnade verkstaden. Hilding Karlssons mekaniska verkstad började tillverka motordesiner 1917 efter att ha först reparerat dem åt SJs banavdelning. År 1931 beställde SJ den första rälsbussen för turisttrafik kring Porjus. Och den blev en stor framgång. Fler beställningar kom snabbt och Hildings bussar växte i storlek. Mellan 1959 och 63 tillverkade Karlssons företag X9 det så kallade paprikatågen, som var en avancerad motorvagnståg för sin tid. Dessa tåg markerade slutet på en era av motorvagnstågstillverkning. Hilding Karlsson var känd som en hård men rättvis företagsledare som sällan behövde skriva kontrakt. Han föredrog att göra upp affärerna via telefon. Privat älskade han umgås med sina syskon och familj. Trots att Hilding Karlsson inte var synlig i de finare salongerna i samhället hade han Västerbottens högsta inkomst. Han var en av de mest framgångsrika entreprenörerna i regionen. Hilding Karlsson var också känd för sin generositet mot samhället. Han bidrog med betydande summor till olika samhällsprojekt, inklusive kyrkan i Obbola, Umeå krematorium och Vännäs segelflygklubb. Hans ekonomiska stöd hjälpte till att främja utvecklingen av dessa viktiga institutioner och verksamheter. Verksamheten började i stadsdelen Haga i Umeå men flyttade 1916 till en fastighet vid korsningen Skolgatan-Pilgatan. Under 1930-talet byggdes en ny funkisstilbyggnad där på grund av den ökande efterfrågan på rälsbussar. Ända fram till 1960-talet var verkstaden och kontoret öst på stan navet i verksamheten, även om en monteringshall byggdes på Västerslätt redan 1938. På 1950-talet tillverkades smalspåriga rälsbussar åt SJ och spår av denna verksamhet finns fortfarande kvar på Västerslätt. I Holmsum låg verksamheten under de sista åren. Hilding Karlsson och hans familj flyttade in i villan på Skolgatan 88 år 1941 eller 42. Där Hilding och hans maka Ellen bodde fram till sin död. Efter Hilding Karlssons bortgång 1961 fanns ingen som kunde föra den mekaniska verkstaden vidare och 1971 lades företaget ner. Hilding och hans hustru Ellen liksom hans föräldrar är begravna på Norra kyrkogården i Umeå. Graven är klassad som kulturhistoriskt värdefull och är nu omhändertagen av kyrkogårdsförvaltningen. Sedan några år tillbaka tillverkar Gotlandståget en Hildingbuss för att använda på sin återuppbyggda järnväg mellan gotländska Hässelby och Roma. Jag rekommenderar starkt att stödja deras ideella arbete med ekonomiska medel. Mycket av informationen som presenteras här är hämtad från boken Hilding Karlsson och hans rälsbussar. Författare Stefan Nilsson och Ulf Deil. Tack för att ni har lyssnat på mig och följt med på denna resa genom livet och arvet från fabrikören Hilding Karlsson.